En vacker och livskraftig skog tar många år att odla fram. Därför är det viktigt vilka maskiner och metoder man väljer att arbeta med. Vi på Bracke Forest har haft skogen som arbetsplats och utvecklingslabb sedan början av 1920-talet. De lärdomar vi dragit där under decennier hjälper oss att designa våra produkter så att de tar största möjliga hänsyn till de biologiska förutsättningarna. I början av 1960-talet insåg skogsbruket fördelarna med markberedning. Man upptäckte att markberedning gav plantan bättre möjligheter att överleva och att växa optimalt. Vi såg utvecklingspotentialen i den typen av produkt. 1965 togs den första markberedaren fram tillsammans med SCA och testades. Idag är markberedarna hjärtat i vår verksamhet och vi jobbar kontinuerligt med att utveckla våra produkter. Vårt huvudkontor ligger i Bräcke och här har vi produktutveckling, tillverkning, montage och försäljning. I det moderna skogsbruket är markberedning med den omvända torvan en viktig del i återbeskogningen. Den omvända torvan ger plantan en hjälpande hand. Den tillför näring, värme och den skapar en bättre vattenbalans i marken. Eftersom mineraljorden blottas skapas också ett naturligt skydd mot skadedjur och konkurrerande växtlighet. Forskning och praktiska försök har visat att med den omvända torvan uppnås högre tillväxt och överlevnad. Detta i jämförelse med plantor som planterats utan markberedning. Våra markberedare finns i två varianter, harvar och högläggare. En harv skapar en kontinuerlig markberedning och passar till exempel på marker med mycket hyggesavfall och sten. Bracke Forest har idag tre harvar, T21, T26 samt T35. Skillnaden på modellerna är produktionskapaciteten och inställningsmöjligheterna. Högläggaren utför en intermittent markberedning och är en mer skonsam markberedningsmetod. Högläggning passar på fuktiga och branta marker samt marker med lite sten och hyggesavfall. Bracke Forest har idag tre olika högläggare, M25, M26 samt M36. På de flesta marker passar det att använda planteringsaggregatet Bracke P11. Aggregatet utför markberedning och plantering i ett och samma moment. Med Bracke P11 förenklas planteringslogistiken och behovet av hjälpplantering minimeras. Bracke P11 ger en hög överlevnad på plantorna, över 95%. Förnybara energikällor som till exempel bioenergi blir allt viktigare. Avverkningar i klena gallringar för natur- och skogsvård eller underhåll av ledningsgator, väg- och åkerkanter kräver kostnadseffektiva lösningar för att tillvarata den här typen av sortiment. Vår lösning på det behovet är Bracke C16. Aggregatet består av en klinga med en standard sågkedja som ger sekundsnabba skär. Kaplösningen är patenterad och Bracke C16 är det mest effektiva aggregatet i sin klass. Våra produkter används i hela det norra barrskogsbältet
samt i Indonesien, Kina, Sydamerika och Australien. Skogen är en känslig miljö och måste hanteras ur ett långsiktigt perspektiv. Våra maskiner hjälper dig att göra det utan att ge avkall på ekonomi och effektivitet.